Ja, här är Fichtelius TV igen. Jag har just sett Jardenberg TV, får väl kalla den. Och jag ska förklara vad mitt experiment går ut på. Jag insåg ju när det här med direktsändning via mobilen dök upp att det här kan ju gå åt väldigt många olika håll. Mycket av det som kommer här på Periskop, det är jag, folk som filmar sig själva när de kissar eller sitt kylskåp eller suddigt när de går på Brooklyn Bridge. Men jag som gammal nyhetsputte inser ju att det här med direktsändning har en alldeles särskild nerv vid sig själv. Och sen är ju problemet om det inte går att komma tillbaka riktigt, om man inte kan bädda in det som Jardenberg säger, då är det faktiskt inte riktigt färdigt än, för att kunna komma tillbaka är faktiskt intressant. Men vad jag tänkte, vad som är extra intressant är att man kan gå ut och direkt sända precis när man är med om någonting spännande. Okej, igår hade jag landshövdingen Chris Heister på besök på UR och pratade lite grann också om vad det här innebär för länsstyrelsen. Jag var på möte med de nordeuropeiska radio- och tv-cheferna i Bryssel lördag och söndag och sände lite med dem. Det blir lite trevande i början, men om man istället för att filma kylskåp faktiskt filmar riktiga samtal, inte för långa heller i det här dagsläget, då kan man ju var och en bidra med någonting nytt. Och jag tror precis som Joakim säger att den vidare spridningen via sociala nätverk gör att det som är några få från början faktiskt kan bli många fler. Och då är det en kraft i sig. Så det är lite grann det som är experimentet. Vad händer när man utan vidare åtgärder bara lägger ut någonting? Och sen kallar man det för en tv-kanal. Det är ju inte en tv-kanal i traditionell mening. Ja, så att jag, nu vet jag inte om jag kommer att göra någonting. Det händer inte så mycket spännande i påsk. För nu är jag hemma och ska vara påskledig. Men min tanke är att så fort jag träffar på någon spännande människa eller med om någonting som kan föranleda en reflektion, ja, då kan man gå ut och prata om det. Och det riktigt intressanta är ju när helt andra människor än jag gör det. För jag är ju också chef för traditionellt medieföretag och traditionell tv. Och kan dessutom inte säga så mycket mer än vad som också följer av den tjänsten. Men man är riktigt fri, intellektuell och inte ägare där har tillgång till eller är chef för ett stort tv-företag, så är det faktiskt ett klart intressant alternativ. Så att långsiktigt så menar jag också att det här är ett oerhört spännande demokratiskt instrument, framförallt om du kan få igång ordentlig interaktivitet på det hela. Glad påsk alla som tittar på Fichtelius TV.